Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Ser ni vart jag är? Ser ni vart jag är? Det finns ju inget ställe som ni gillar mer att jag befinner mig på än det här stället. Jag kom hem i måndags. Jag kan ju inte åka hem helger som folk vanligtvis gör om de ska typ hem och hälsa på sina föräldrar. Så att då får jag åka på veckodagarna. Och jag har varit så här, ja men gud, det är så onödigt typ att åka upp bara 3 dagar. Och så bara nej. Alltså så här, hittar man typ en billig tågbiljett och man har tid liksom, gör det för guds skull. Och nu när jag liksom är fast där, alltså jag tycker det är så mysigt att vara hemma. Nu är klockan 10 och jag vet by fact att min mamma har ställt sin klocka på 10. Så att jag ska koka lite kaffe till henne. Jag brygger ju aldrig kaffe. Alltså, och nu är det så länge sedan som jag var hemma. Nu tappade jag räkningen. Satfläsk. Så att jag är alltid så osäker på hur om man gör rätt. Jag har varit vaken i typ en timme. Och ska nu sminka mig. Jag ska fixa mitt hår för jag har precis duschat. Och sen så ska jag och min syrra Nora ska... Nora ska filma in en TikTok. Det finns ett ljud som är typ så här. Oh, well, det är Miami ju. Och jag har haft det på huvudet hur länge som helst. Och jag tänkte att man skulle göra en rolig version av det. För att det är ju, alltså det är ju ett vinterland här verkligen. Alltså det är så mycket snö. Så jag tänkte att det är kul att typa. Oh, well, det är Miami ju. Så kommer man ut och så är det så snökaos. Kolla, det är så mycket snö. Hur mysigt. Så att det är vad vi ska göra idag. Sen klockan 12 så ska jag då skjutsa min syrra till skolan. För hon börjar då. Och sen så ska jag äta lunch med pappa. Nere på Engströms tror jag heter. Och sen senare ikväll då så drar vi till brorsan i Sundsvall. Men nu ska jag fixa håret först. Jag hörde att mamma tror jag precis skrev upp. Så att jag ska fixa håret och göra något åt det här utseendet. Det är klart att han inte gör. Det måste han göra. Han har ju pengar. Ja, nu får du börja vara lite hård. Hur var kaffet? Ja men mamma, jag ser ut så där i varje video. Du kan ju inte alltid heller vara snygg. Kolla. Vi ser likadan ut. Är det där fågelbot? De har inte hittat dit. Mamma ringde mig på, eller vi pratade med honom på FaceTime. Hon bara, åh, nu är de och äter på maten min. Sitter och får små kickar och sitter och tittar på fåglarna som äter. Ja, jag tycker det är fint. Hon uppskattar det lilla. Men nu har hon köpt ett nytt som hon har satt precis ovanför tvn. Så hon ligger ju alltid i det här hörnet när hon ligger och kollar på tv. Så hon ska liksom kunna se liksom de in action när de är här och nallar på maten. Men de har inte hittat dit den. Men här hittar de dit. Så nu hörde jag hur hon bara, åh, nu är de och äter. Är det det som hänger här? Jättefint. Har Nora gjort det där? Det är där de kommer att äta då. Var ska jag filma från då? Jag kan ju inte stå här hur länge som helst. Ja, han sitter ju där. Ja. Och då vågar de inte. Bort med det Bamse som vi får se. Vi vill se Pippi-fåglarna. Men vad fint ändå sådär. Det är ju inte ett katt. En dubbelvåningssäng. Jättefint. Vi pratar precis om, det var det jag sa, nu får du skälla på. Jag tycker faktiskt att du ska skriva, ringa upp han nu. Jag vill att du gör det. Ja, men jag ska säga till han att köpa. Nej, du får ringa. Du ringer han nu och men säger så här. Men jag vill prata med. Ja, men tycker du, det är inte hennes uppgift att säga till han. Nu får mamma ringa och säga till han. Jag sa ju till han, men han lyssnade inte. Nora har börjat drucka. I'm not gonna show the brand, obviously. Hon har börjat dricka energidryck för att hon blir så jävla trött. Hon har också en härlig diagnos. Så att nu har hon börjat dricka energidryck och det hjälper. Så nu har mamma börjat köpa hem 2 stycken energidryck som hon ska ha utöver dagen. Och igår när jag var på affären så köpte jag 2 stycken också. Och gömde dem liksom längst upp i kylskåpet. Jag så här täckte för dem med syltburkar och grejer. För att jag vet att det är någon jävel som kommer att nalla på dem. Och sen kommer Nora ner och ska ta sina 2. Och då saknas det ju en. Då har han varit, då har Kalle varit upp och tagit av de som jag verkligen har gömt för kung och fosterland. Bakom liksom burkarna. Ringer du nu? Jag skriver, han har väl lektion. Jag vill inte ringa mitt telefon, jag skriver. Alltså verkligen. Han svarade ju när Nora ringde. Ja, han skulle säkert svara om jag ringde också. Men det är inte okej. Men Bamse. Catfight.
Alltså förlåt, man kan väl prata om lingongrova. Det här är inte, jag skulle vilja haft gurka. Men alltså. Ja, men nu får du börja sätta den foten. Ja, men det värsta är att han ser ju att jag har gömt den. Förstår du? Han ser att jag har gömt den, ändå går han dit. Är du konflikträdd, mamma? Men vad i helvete säger du? Mot alla utom mig. Men det var det värsta jag hört. Är det någon som inte är konflikträdd så är det väl jag. Men jag väljer väl mina fighter. Jag ska också skriva till henne. Man kommer upp i baken men ha lite lugn och ro. Nu skrev jag, sjukt är som på riktigt tar någon trots att jag gömt dem bakom burkar och så vidare. Oj. Ja men alltså. Ja men här. Jag får leva i mitt egna hus. Nu är vi redo för våran TikTok. Gör du? Helt nakna. Ja. Alltså det här kommer bli så kul. Men alltså det är legit, alltså det är storm ute. Så det här kommer ju bli super. Okej, min mobil. Alltså videon blev succé. Jag kan klistra in den här. Hey, voilà, det är Miami. Jag kommer ut från porten. Jag visste att solen var framme, men jag kommer ut från porten, jag känner. Men jag tänkte, mannen, det är Miami, voilà. Kommer nog ihåg, ah, snyggt gumman. Tjena Juva, hur mår du? Det är bra. Okej. Okay. Ja men alltså, kameran är högst ögonen, den här är du van vid. Du var ju TikTok-kändis, va? Man blir typ lite mer stressad bara för att det är en vanlig kamera, sjukt nog. Har du berättat om TikTok? Det är onsdag. Va, ja. Men jo, jag kråger. Skitsnygg Juva! En annan grej, alltså du passar så jävla bra i glasögon. Jaså? Ja, du är skitsnygg i det. Jag själv gömde mig i sina. Ja, Nora berättade precis. Finns det inte mina röda runda? De gömde jag ju för att inte bara ha. Men det var ju nice med dig Nora, därför du har ju alltid varit så här typ att du skiter lite i alla andra och så här. Så att jag kommer ihåg, alltså gud nej, det här låter ju jättetaskigt. Men jag kommer ihåg när du valde de där brillorna, så var jag så här, men varför tog hon dem? Eller jag bara, varför tog ni dem så här till mamma? Hon bara, nej alltså Nora ville ha dem. Och då dog jag för dig för att du är så här, ja men typ, inte att du skiter i, men fattar du att du är så här, du går emot alla andra. Ja då i alla fall. Ja, nej men och så berättade Nora igår. Att hon hatade de där brillorna så jävla mycket, så att hon brukade gömma dem och säga att hon hade tappat dem. Så var det någon som hade hittat hennes glasögon i buskarna längs Jensenvägen. Så då hade hon ju bara kastat in dem där för att de ville bli av med dem typ. Så jävla sjukt. Varför sa du inte bara att du ville ha på andra eller ville du inte ha brillor? För att de var ju så dyr, det var ju det. Och sen hade de pärlor på sidan som jag lurade ju att man kunde ändra. Alltså det var typ gula och röda pärlor. Så jag bara, om man snurrar på den gula då säger jag gul. Alltså jag hade typ velat följt med in på skolan och äta maten. Jag älskar ju skolmat. Eller vet du vad det är för mat? Nej. Åh, okej, hej då. Hej då. Varsågod. Jag älskade, oj. Jag älskade ju skolmaten. Jag vet inte om det bara är i Härnösand som det var riktigt bra skolmat, om det var i Stockholm också. Men det fanns en pastasås, typ två olika pastasåsar. En med skinksås och så var det en typ korvsås eller någonting. Alltså den här korvsåsen så var det så här runda korvar. Ni får gärna kommentera om ni vet vad jag pratar om. Alltså den var så fucking god. Makaronipuddingen, lasagnen, bolognäsen, alltså, ah. Okej, nu ska jag berätta lite snabbt här om det här med NHL då. Vi var ju först på en middag på Chichos där ett av lagen, jag vet inte om jag får säga namn och så vidare på lagen, så att jag väljer inte göra det. Men då hade ena laget då middag där. Så då körde vi först middag där och sen var jag bjuden på en annan privatfest med ett annat lag på Café Opera. Så då gick vi dit, men alltså det är så sjukt när de hostar såna här grejer. För att då bjuder ju de in hur mycket brudar som helst som har fribar, för att killarna ska vara nöjda liksom. Och det är liksom inte my jam, alltså jag hatar ju, alltså jag är ju, jag flörtar gärna med killar, men typ att gå fram till en kille och så bara ragga upp han. Speciellt om man har typ fem brudar som står slita han. Alltså det, I don't do that. Så jag känner en som spelar i det laget. Så att det var egentligen därför jag ville dit, för att typ träffa han. Så mötte vi upp det andra hockeylaget igen, för de var på Charlands. Och William Nylander som nu sa jag dock det. Nej men så då mötte vi upp dem där. Och sen på torsdagen så hade Oliver sin bokreleasefest. Så då var som heter jag, Bianca och Savera. Och sen så drog vi dit tillsammans. Och jag och Bianca drack, eller ingen av oss drack liksom. Jag drack typ en bärs. Sen introducerar då Bianca någonting för mig som är
menta. Alltså shotten menta. Som hon beställer en fyra, en sån fyra liksom i ett typ whiskyglas och som en isbit i. För det menta är ju typ nyttigt, eller så här, det är ju jättebra för om det är typ magen och så här tarmfloran, eller inte fan vet jag. Så det är massa örter och grejer, så det ska ju vara bra. Smakar ju hostmedicin dock, så många tycker att det är helt sjukt att man sitter och dricker det. Satt och sippa på den, för grejen är den, när man dricker en sån drink, så liksom, det är ju stark sprit, så man hinkar ju inte i sig som man gör. Alltså jag är ju annars en svamp liksom, så att jag hinkar ju i mig grogg på ett sätt, och så blir man full, så som jag blev för någon helg sedan när jag skämde så mycket liksom. Och sen så har då ena NHL-laget av sig, de som hade även festen på onsdagen. Så då skulle de ut en sväng, så jag bara sa till Bianca, jag bara, jag ska presentera dig för dem typ. Hon bara okej. Så vi mötte upp dem bara en supersnabbis, och i den sekunden vi kliver in då och liksom så här, ser alla de här hockeykillarna, så säger Bianca om en av killarna bara, oh my god, alltså vem är han? Alltså han var sjukt snygg. Och han stod med den här killen som jag känner lite, eller som jag känner. Så vi gick fram och så hälsade vi på dem typ, och man såg verkligen att han var helt så här på Bianca, bara wow, hon är ju så jävla jävla snygg också, så att det är ju ett skämt. Men sen så skrev Max Jonler, som även jobbar på Cafeta och är även den som då skulle styra deras fest på söndagen, han har av sig och frågar om jag vill följa med på landslaget, alltså för det var fotboll. Och jag bara, men gud, det kan jag göra. Så jag tar med Donja och en tjej som heter Fanny. Vi följer med på matchen, och då sitter han och pratar med de här hockeykillarna också. Och vi bestämmer att vi ska köra en middag på Astoria, för hockeykillarna var där. Så vi drar dit, fortfarande helt nyktra liksom, och jag har på mig liksom en hoodie. Jag är inte alls uppklädd för att liksom gå ut, för jag hade tänkt att vi skulle käka och sen dra. Men när vi kommer till Astoria då, så är ju den här långa, snygga killen som Bianca tyckte var snygg, då är han där, och han frågar efter Bianca. Så att jag messar ju till Bianca direkt och liksom bara, bror, du måste komma till Astoria. Jag bara, han frågar efter dig, och ja, men typ, vi går ut lite med dem. Och hon bara, ja, men blev typ lite taggad, så jag ringde upp henne på FaceTime. Hon var liksom hemma hos Pernilla liksom på typ söndagsmiddag. Men hon är så jävla skön, alltså dör för dig Bianca när du ser det här. Hon åker hem, bara svirar om lite snabbt, kommer ner till Astoria. Och sen så drar ju vi på den här festen på Café Opera då. Och där skulle även landslaget, svenska landslaget komma, vilket de, några av dem gjorde. Så att vi hänger ju där liksom och vibar ju sönder med två av de här killarna då. Och alltså det är så här, vi drack ju inte ens. Jag var så här, men gud, ska vi stå liksom här på Café Opera nu liksom och löka till klockan tre? Jag bara, det pallar inte jag. Så jag bara, Bianca, ska vi inte ta med dem hem till dig? Och bara liksom, alltså inte ens kröka. Vi, som sagt, vi drack, de hade ju druckit, men vi hade inte gjort det. Och hon bara, jo, men lätt så här. Så jag frågade de här killarna, jag bara, I got an idea. Jag bara, let's go to Biancas place and we open up a bottle of wine och bara så här, sitter och snackar och lyssnar på musik typ. Klippt och gjort, sagt och gjort med det här. Så vi drar hem till Bianca och öppnar. Hon är så jävla rolig också. Vi kommer dit och så jag bara, vad vill alla dricka? Hon bara, du får hosta dem nu, för hon skulle typ duscha. Så hon bara, du får hosta dem nu. Så jag bara, vad vill ni dricka? Och då kommer Bianca ut, hon bara, vi kan ta de här bubbelflaskorna, de är från Cartier. Man bara, har du inget dyrare? Vi sitter egentligen med dem och alltså återigen, alltså vi krökade liksom inte, vi drack varsitt glas bubbel och satt och bara hade så jäkla jäkla trevligt. Och en sak som jag ska ge Bianca, därför jag tror att många kanske tror att hon är värsta festprissen och så här, går ut och dricker och blir dyngrak, alltså hon blir inte det. Alltså hon drack liksom Red Bull, jag drack Cola Zero, hon drack Red Bull hela kvällen. Det är mitt nya lifehack. Alltså jag har inte varit bakis en enda gång under hela den här helgen. När jag kom upp till min brorsa i måndags, jag bara, de bara, hur fan mår du? Jag bara, nej, alltså jag mår så bra, för jag har inte varit full eller bakis en enda gång den här helgen. Det låter jättekonstigt att säga ens, men som att jag sitter och skryter om det, det ska man inte behöva göra. Och då sa det jag ska komma till, då sa jag det till Bianca, i och med att jag hostar middagar så himla ofta, så blir det liksom, för
jag tar ju jag kör ju middagar 2-3 gånger per helg. Så att jag kan ju liksom inte kröka sönder. Men de jag bjuder på middag, det är ju den enda utekvällen de har den helgen. Så att de är ju så här taggade och vill ha grogg och dricka vin och ta shots och grejer. Men då sa jag det till Bianca, jag bara, du, det är länge sedan jag verkligen har varit ute med någon och känt att jag inte behöver alkohol. Bianca är så himla bra på typ så här prata och så här, få med folk i konversationer och så här, komma så här, eller sätta sig, eller så här, komma in i djupa konversationer typ. Så jag sa det till henne, jag bara, det är typ första gången jag känner att jag kan vara ute nykter och verkligen, verkligen ha så himla trevligt. Så att shout out Bianca. Det här händer aldrig. Jag glömde filma maten. Satfläsk, nu när vi sitter och skriver. Men alltså, det är inte skönt när det här händer, eller? Nu när vi satt och njöt av våran kaffe så kom jag på att båda, jag och pappa, har glömt att ställa in p-skivan. Så det här kanske blev en dyrare lunch. Fan, jag är så jävla nervös. Alltså, jag kommer bli så arg om jag har fått den. Nej, jag blir inte arg. Jag har inte fått den. Attraktionslagen. Yes! Oj. Perfekt. Åh! Alltså, det här är det vidrigaste jag varit med om på länge, alltså. Okej, okay, let's go. Nu ska jag hem, klippa YouTube snabbt som fan, så att ni har en video att titta på idag, för det är onsdag. Nu måste jag hem, tokklippa den, och sen så ska vi till brorsan då på middag ikväll, och så blir det att spendera sista natten där. Vem är den där killen då? Va? Ja! Du älskar ju min kamera. Är det Jamie? Ja! Oj! Va? Malin, du äter väl stark mat eller? Ja. Ja, den där var det drag i. Hur god? Jättegod. Jalapeno-burgaren. Jag bara, drag i den där, Jamie. Kolla. Jamie. Tänk dig när jag ska så här med min bebis som du kan hänga med. Ja, det blir kul. He loves my camera already. Ja, men verkligen. Vad fint. Det är en kul. Räkan var ju svinnice i alla fall, det är den enda jag testar, den är jättefräsch. Men den där har du mangos. Den som har varit ung eller var svinvarm eller? Jag vet inte, den är på 75 grader nu. Hej på dig. Kameran upp igen. Vad säger du då? Vad säger du? Ja, det är du, älskling. Kolla, sötaste bebisen. Du är inte ens en bebis längre, känns det som. Nej men gud. Nej men vad är det här? Jag dör. Nej men gud, vad är det här? Nej, alltså jag dör. Vi gick in och köpte på ett bageri. Vad färskt. Alltså. Mattan samlar på såna här Mumin-koppar. Är det någon annan som gör det? Varför snackar jag norsk? Det är finsk som Mumin är. Man kommer med te-muggar nu också. Har de? Dricker du mycket te eller? Ja, varje kväll. Jag önskar att jag var mer av en tea girl. Jag dricker verkligen bara typ såhär när jag är sjuk.
Idag åker jag hem. Jag hade råkat boka fel tåg. Jag skulle ha ett möte med Oliver 17.30 hade jag sagt att jag skulle komma hem. Och så bara, igår när jag satte bilen på väg hit så bad jag, eller så kollade jag. Jag bara, jag måste kolla min tågbiljett så att jag vet exakt vilken tid det går. Då hade jag bokat fel. Då hade jag bokat så att tåget skulle gå 16.40 typ. Så jag bara nej. Så då fick jag boka ett till tåg. För man tar ju aldrig av boknings- eller ombokningsbar. För att man är en snåljävel när det kommer till såna där grejer. Så att jag bokade ett nytt. Så att nu åker jag igen samma tid som jag skulle. Det vill säga vid lunch. Den ska inte du få, för du ska få majs. Ja. Tåget går om 2 minuter, alltså det blir bena på ryggen. Alltså jag älskar att det här liksom har blivit min grej, att varje gång jag mellanlandar, eller varje gång jag byter tåg i Gävle, så köper jag en korv. Och jag blir lika förbannad varje gång när det inte finns räksallad. Alltså hur kan man inte ha räksallad på en liksom pressbyrå? Jag fattar inte. Och då har jag ju liksom börjat lägga på senap som jag har hatat hela mitt jävla liv. Och nu står jag här med en senapskörv liksom. Men jag har ju hört att man ändrar ju smaklökar utefter, eller alltså under livets gång. Så att sen så ska jag hem och bara dumpa väskan. Och sen så ska jag åka till Kasai. Och sen blir det hem, för att imorgon, gott folk, så har jag en fullspäckad dag. Jag ska fixa naglarna, jag har möte med Oliver bland annat, för det blir framskjutet. Det skulle egentligen vara idag. Sen, den här härliga YouTube-serien som jag har börjat med, så ska vi alltså imorgon träffa, alltså min idol typ, alltså jag dör för den här tjejen, Isa Östling. Alltså hon är ju fett stor på TikTok. Hon har tydligen en crush. Och jag ska ta reda på vem den här crushen är. Och om jag lyckas ta reda på det, så ska jag be henne ringa upp och fråga om en dejt. Alltså, hur kul. Perfekt så här avslutningsvideo. Glöm inte bort att prenumerera, Dora.